Jag heter Tiago Prata. Jag jobbar som projektledare för internationellt samarbete på Tilt. Matematiskt har vi fått ungefär 500 000 euro från Kreativ Europa finansieringsprogram för att jobba i ett 3,5 års projekt om humor, integration och konst. Projektet heter Borderline Offensive. Det är lite ironi i titeln i sig, för att humor händer när logiken på vad man upplever avbrytas av en överraskande effekt eller kontrastverkan som får oss att ändra vårt omvärldstolkning. Och svart humor eller galghumor, det handlar om att se det lustiga i sin egen svåra situationer som sätt att hantera svårighet och behålla livsglädje. Vi hoppas åstadkomma en arbetssätt och en arbetsgrupp, en grupp av människor som nu har provat det och kan ta modellen vidare till andra arenor som är viktiga. Här ska vi jobba med integration, men det går att jobba med jämställdhet, historisk trauma, ekonomiska och andra samhällsfrågor.